Den här filten har alltså tyngd i sig och jag ligger alltid med den över mig när jag fixar fransarna. Och den ska tydligen bota ångest och sånt. Men alltså den är så skön. Har du varit hela mitt liv? Jag var så osäker. För vet du vad du gjorde? Du lutade in lite. Sannolikheten fanns. Var inte omöjlig. Nej, jag fattar ingenting. Dålig meningsuppbyggnad. God morgon. God morgon, god morgon, god morgon. Så här ser jag ut. Och det tycker inte jag be om ursäkt för. Så jag har inte rakt mig på typ 3 dagar. Och jag tycker det är porrigt. Jag säger det till Filip också. Fan. Kanske med en liten bränna. Grabbar, vi får hålla ert skägg. Jag kan inte ni kommentera. Jag vill se ut som ett barn, tänkte jag säga. Och det är oroväckande. Jag vill se ut som att jag är 18. Mm. Nej, det är inget kvar. I don't feel so good. Hej och välkommen till en ny vlogg. Det är fortfarande morgon, klockan är 10:30. Jag gick upp med tuppen, gjorde lashlift och kom för sent. Jag kom sent, men hon hann mig. Och det gör mig lycklig. Det är som Aida som du ska till snart. Hon gjorde dina fucking naglar på 15 minuter, det är helt alltså sjukt. Det är så sjukt. Hon bara zzzzzzzzzz. Man såg liksom inte ens hennes händer, vad hon gjorde. Hon är så jävla snabb och effektiv och riktig. Ja, så idag, och det ni ska få se. Va? Okej, vi börjar om. Idag ska ni få hänga med på en riktig Alice unnar sig idag. För att jag är mitt uppe i adventskalenderfilmandet. Så igår filmar vi 2 videos. Och imorgon filmar vi 2 videos. Och det tar upp en hel dag. Så att hela den här veckan går åt till planering och inspelning av det. Och jag, alltså ni kommer älska min adventskalender. Ni kommer dö. Ni kommer älska det och sen kommer ni dö. So that's great. Men så idag har jag klämt in precis allting. Vad bra, du fick dig en parkeringsplats du. Vad skönt, hur länge har du letat då? Vi åker till Costa Rica på söndag och jag har klämt in precis allting man kan klämma in just den här dagen. Det är fransar, naglar, tår. Naglar, tår, bryn. Bryn! Det har vi. The most important. The most important. Och nu är det dags för min... Vänta, varför är det så mörkt? Nu har vi fixat naglarna. Så de är surfredo. Kortisar. Nu är vi på Mr. Cake. Och ska käka lunch. Alltså jag pratade om den innan. Men den här frallan är det sjukaste vi har på denna jord. Ja. Då var vi klara med ögonbrynen. Jag tänkte att... Vi vill tillbaka till den lite tjockare, trendigare bryn. Riktigt mörkt så det håller hela resan. Vi ska ju ändå i solen. Jag ska ju till solen så att det här kommer ju bleka så allt eftersom. Så nu behöver vi tänka att de är för breda nu. Där det, kommer... det är också vattentätt så du kan liksom ligga i vågen och bara... Alltså de här kommer flyta. Alltså varför filmar du alltid i den vinkeln? Du är så... Så! Som att brynen blir bättre härifrån. Aj, aj. Excuse me, sir. Yes. Are you the cutest little puppy? Nej, men jag orkar inte. Nej, men alltså det här är det finaste. Hon är lite allergisk, så hon har en tratt. hon är allergisk mot allt. Nej, men oh alltså god. Söt. Oh my god. Oh. Sorry. I'm just gonna... Nej, men alltså... Nej, men alltså... Du har lovat mig att ha en hund. I salongen varje gång jag är här. Du har lovat mig det. Ja, okej. Okay. Men vi pratar med Cornelia att hon får typ lägga sitt avtal. Schema. Vi har sagt det här nu. Och jag kommer inte tillbaka förrän. Åh, herregud. Tips från coachen. Visa aldrig en hund för Alice. Nu hörni. Nu har vi bara ett moment kvar av den här dagen. Och det är tossebissingarna. I 90 minuter. Är det 90 minuters behandling? Och då måste det vara massage och sånt. Ja, det hoppas jag. Ska du också fixa tossa där? Nej. Annette sa vill ha så. Jag är nej, jag såg att klippa mig. Så därför jag är lite stressad. Just det, du är stressad. Mm. Jag har högt till klockan 15. Hur har du planerat den här då? Ja, det brukar inte ta en timme för dig att göra brynen. Nej, vi fnissade massa. Ja, jag misstänkte nästan det. Mm. Så jag är lite... Besviken. Besviken. För jag vill inte åka med en kalufs till Costa Rica. Nej. Hej då, nu kör jag. Det är så många surfkillar i Costa Rica som man behöver
piffa till sig för, va? Jag har kört lite extra mörka bryn som ni ser, och det är för att jag kommer vara i solen i 3 veckor och de kommer att blekas. Vilken härlig dag vi haft. Jag gud, riktig tonåring som bara sitter och smattrar. Jag har fått massa saker gjort. Jag har... Du kommer få slänga ut i bilen, rullandes. Gud, jag har alltid velat, vet du vad, jag har alltid velat göra det. Jag testar det. Gör så här action. Stäng väskan så gör vi det. Jag att kasta ut mig. Nej men vet, hoppa ut ur bilen i farten. Är det grönt vid det här ljuset där så kommer du få göra det. Har inte tid att stanna. Inte för någon. Felicia berättade också att jag, att hon kollade på Antonias video där jag outade att hon, att Felicia då tipsat mig om den här sexkalendern. Mm. Hon bara, jag såg det. Att du nämnde mig där. I hennes video. Jag bara, oj, sa jag det? Att det var du? Ja, för Felicia då tipsat mig, då säger jag det igen. Outar dig nu, Felicia. Tipsade mig om en sexkalender senast jag var hos henne. Hon är ambassadör. Kom igen Stockholm, nu kör vi. Plattan i mattan och så gör vi en utsväng fast vi inte borde. Vi inte borde. Alltså om bussen kommer nu, då kommer den ta mig. Är det storm eller? Oj. Oj grabben, Fast and Furious. Nej, nu ska alltså pedikyr. Nu kommer jag inte hinna färga mitt hår. Jag hade tänkt ha det grönt i Costa Rica. Som ett palmträd. Lycka på dig. Lyxigaste man kan göra för sig själv är fan mig pedikyr med lite fotmassage i 90 minuter. I 90 grader. Oj, den hunden hoppar på det barnet. Oh my god, I love that dog. Och du står jävligt dumt till, flytta på dig. Jag kommer inte förbi här och gör jättebra, jag kommer repa lacken. Alltså du kanske inte ska svänga in. Alltså nu när vi har den här nya bilen så har vi också gått upp några storlekar. Så det som händer är att du får liksom inte plats någonstans. So we went from an L to an XL. Yes. Hallå, är du kvar? Kan ha glömt dig en stund. Jag glömde er en stund. Jag har faktiskt varit hemma nu. Vad höll vi på med senast? Just det. Jag fick mina... Wow. Jag fick mina... Alltså grejen är så här. Jag vill ju visa er hur fina mina tånaglar blir. Men jag klarar inte av fötter. Så jag tänker inte utsätta er för det. Men jättefina, de matchar mina händer. Och de tänker inte jag visa mer heller. För de är prinskorvar. We're home. Som ni ser så har vi... presentpapper eller julklappspapper bakom mig. Och det är för att jag håller på att spela in adventskalendern hela den här veckan. Och min lägenhet är kaos. För jag skulle egentligen spelat in hela den videon i en studio. Men eftersom jag kommer på alla de här idéerna samma vecka som jag ska spela in dem. Och också åka utomlands i 3 veckor. Så är det väldigt tajt om tid. Så jag fick inte tid att filma i studio. Så då fick jag flytta studion hem till min lilla lägenhet. Och allt är kaos och jag mår psykiskt dåligt. Imorgon filmar vi sista videorna. Och sen kan jag kasta ut jul och glömma att det är någonsin här. Alltså jag är redan trött på jul. Fast det kanske jag inte ska säga nu, för i videon säger jag att jag älskar jul. För jag älskar jul, men nu är jag ju trött. Ja, vi kan säga så här. Jag är glad att åka till ett tropiskt land. Jag har varit hemma och legat exakt där i några timmar och kollat på YouTube. Oh my god. Janne och Jons barn är på den här jorden som vi är på. Alltså förstår ni vilken ära det är att få finnas under samma tid som den här legendaren. Alltså han kommer göra stora ting. Så grattis Jon och Janne till eran baby. Alltså jag var så taggad på den här jävla bebisen. Jag tror inte ni förstår. Jag är så investerad i alla andras graviditeter. Jag förstår att det är en bra karriärsdrag för alla influencers att skaffa barn. För att det är så intressant att följa. Och jag har inte tänkt skaffa barn på ett bra tag. Men jag tycker ändå det är jätteintressant att veta om Janni tänkte... Om hon tänkte... vad behöver man ta för beslut när man skaffar barn? Jag vet väldigt lite om barn. Släpper det. Och istället tänker jag att vi visar er den här. It's a big, big package that I got home. Som är från ingen mindre än Senormal. Det här är en liten unpacking video. Och för er som inte vet så är det här Jon och Jannis brand. Märke heter det på svenska. Kul ju. Hej Alice. Tack för att du är världens finaste människa. Det var så härligt att få ha... Skoja.
Det här är verkligen bara leveransbesked. Eller returnerings. Just det. Oh my god. Vi har en cropped hoodie. Med Senormal på luvan. Beautiful. Oh my god, det är så mycket grejer. Fy fan vad trevligt. Genius. Jag har fått hem bikini så här, vilket är helt perfekt inför min resa. Oh my god, vad glad jag blir. Alltså den här färgen, gud vad fin. Sen att det typ är samma färg som i min Balenciaga hoodie. Wow. Nej men gud. This little thing. Med Senormal. Nej men snälla Alice. Nej men snälla Alice. Oh my god. Bikini orange. Alltså jag vill visa er allt, men den här videon kan inte bli 45 minuter lång. Hallå, kan inte ni kommentera om ni vill ha en packningsvideo till Costa Rica? Like den här videon om ni skulle vilja ha en packningsvideo. Så löser jag den. Men glöm inte att gilla videon. Jag fick faktiskt hem ett till paket idag. Och det är faktiskt från Estrid. Och det är den bästa rakhyveln jag någonsin har testat. Your body, your control. Spread the love. Hej Estrid. Den kommer i så här jättefint paket. Och så har den en... det här är liksom en... vad heter det? Ja men ni ser ju. Man ska lägga rakhyveln här i. Då ska man packa med den. Och så blir den liksom, håller den sig fräsch. Och sölar inte ner resten av packningen. Sölar ner. Och så får man en lite sån påse. Här har vi ett sånt fäste. Som man kan sätta i duschen. Ett sånt. Och jag beställer såklart hem en rosa rakhyvel. Alltså det här, jag vet inte om ni tycker det här är intressant. Men jag personligen älskar såna här grejer. Alltså bara random tips på bra grejer. Och det här är verkligen en sån. Det här, ingenting av det här är betalt. Den här rakhyveln är Tommy fan. Så bra. Den är väldigt lyxig i förpackningen. Och väldigt bra i funktionen. Och det är allt ni behöver veta. Så den här ska också med till Costa Rica. Så lägger man ner den så. Stänger man den så. Man packar liksom in den som en liten bebis. En liten burrito. Förlåt, jag ska aldrig prata så igen. Eller jag ska absolut, ja, det är verkligen min röst när jag pratar med hundar. Jag tänkte precis säga att jag ska ta tag i min lägenhet. Men jag tror inte ni förstår nivån på kaoset. I och med att hela min lägenhet är en enda stor studio så kan jag inte göra så mycket. Jag måste vänta ut att videorna är filmade för att sen ta tag i det här. Men jag har så mycket disk från igår. Från att jag och Filip åt middag igår som jag måste ta tag i. För att det påverkar mig psykiskt att det ligger där. Kommer Filip hem nu? Grejen är så här. Att med mig och Filip. Filip är den som är pedant. Han är duktig på att ta tag i saker. Han dammsuger och städar och diskar och tvättar. Och är den perfekta mannen på alla sätt. Och så är han samma som med mig. Som, alltså jag gillar när det är rent. Och jag tycker om att ha det rent. Men jag är också en prokrastinerare. Så att jag tänker ju att säga, men jag ska absolut göra det där. Jag ska ta tag i det där. Det är en bra idé. Det där gör jag. Typ som att dammsuga, typ som att ta tag i att rensa min garderob som tar upp hela lägenheten. Alltså mina kläder. Men också disken då. Så nu är det en sån kväll där Filip har match. Och de kvällarna som han har match är också kvällar där han kommer hem extra sent. Och då tänker jag, fan vad soft, när han kommer hem ska jag överraska. Också så här, det säger så mycket om mig. Att jag tror att jag liksom ska få någon slags... för att jag tagit tag i disk och sånt till att Filip kommer hem. Som att jag är så här, ska få ett pris för det. Men jag i alla fall tänker att jag ska överraska honom med att jag har tagit hand om disken. Alltså det låter så jävla illa. I alla fall, jag vill bara att vi... jag vill inte att han ska sluta med mig. Så jag tänker att jag ska ta tag i min lägenhet innan han kommer hem. Så nu när jag trodde att han höll på att komma hem så blev jag livrädd. Så nu tar vi tag i det här. Grejen är att jag vill inte avslöja hur studion ser ut. För jag vill inte att ni ska se någonting innan första adventsvideon kommer ut. Stay tuned. 1 december. On this channel. Men här har vi lite rekvisita. Japp. Okej. Okay. Jag vill se det lite då. Men. Jajamän. Det är så jävla osexigt när garderobsdörren inte är stängd. Så här ser det här ut. Och det är ju fantastiskt. Det är ju underbart.
Det är ju så härligt. Ja. Så det här är från igår. Det här från imorse. Den är slut så den behöver inte oroa. Det här från igår. Det här från igår. Det här från imorse. Och det här vill jag inte prata om. Och det här är rent så vi måste ta ut det. Så jag tänker att jag snabbspolar er. Eller jag snabbspolar ju mig själv såklart. Men att ni ska få hänga med. Kommer pojkvännen hem och man tänker att gud vad spännande, nu ska jag få se min disk som är borta. Men då blir fokus på annat. Vad fan var det då? Vi pratar om elefanten i rummet. Mm. Elefantkärkan. Jag hoppas att ni ser vad det är vi snackar om. Det, om man kollar. Du har, det är ju svårt för att du har ett smalt ansikte. Så det blir som en annan normal. Men alltså, kolla de här två ansiktshalvorna. Han har alltså fått en käke i... En käke har han inte fått. Nej, men han har fått en puck i sin... Ja, det var inte rätt så tunga. På sin käft. Alltså älskling, det ser inte bra ut. Mm. På utvisningen. Det blir väl ingen flaska för dig, Carl. Mm. Men... Som sagt, man ska, jag tänker, de här modellbilderna vi har pratat om kanske man ska ta nu. När man har lite käkben. Har vi pratat käkben. Om modellbilder? Jag behöver bara skaffa lite käkben. Vad har du gjort nu? Åh, älskling, det var din sista hockeymatch. Nej. Jag tror det. Du ska inte... Åh! Du ska inte spela hockey mer. Det är det vi sagt. Lägg av. Jag är trött på det, du är trött på det. Nej, du är trött på det, men du behöver inte spela. Jag behöver få ta hand om det här. Vad skulle du göra här? Har du några kommentarer om min disk? Hur diskar jag det? Minns du inte hur vi lämnade i morse? Ja just det, ja. Bra jobbat. Tack! Alltså det är en stor grej för mig. Jag brukar diska, det är sånt som bara ska göras liksom. Mm. Det är inget accomplishment. Utan det är ju det är sånt man måste göra ett hem. Det är jag som är en mukbang eller? Okej, ska vi gå igenom då vad jag har gjort? Mm, diskat. Ja men utöver det, jag har fixat brynen. Mm. Jättefint. Tycker du det? Mm. Jag har fixat fransarna. Mm. Mm. Böjt dem eller? Mm, men det är mina egna. Det är dina egna? Mm. Alldeles egna? Ja, alldeles egna, inte lånat av någon. Alldeles egna? Alldeles egna. Alldeles alldeles egna. Ja, fint. Mm. Mm. Och sen så har vi mina fingrar. Mm. Surfnaglarna. Surfnaglarna. Nice. You got it right. Mm. Väldigt naturlig look på dessa. Lite tjockare men det är för att de ska hålla också. Det är exakt så det är. Mm. Det är exakt så det är. Du har gjort det här innan. Mm. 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 Och sen har vi tossebissingarna. Tossebissingarna får inte vloggtittarna se. Vadå då? För att jag tycker det är äckligt med fötter, men du kan få se. Jättefint. Lite mer rosa ton på dem. Nej men det ska vara samma ton som ja, på... Ja, det tycker jag inte. Jo men det är... Mer transparent i händerna. Med fingrarna. Mm. Det var fint, jättefint. Men det händer när man pratar med och det är viktigt att vara transparent ja, när man kommunicerar. Absolut. Mm. Men hörni, jag har inte så mycket mer att säga. Jon och Janne har fått barn. Asså? Ja! Stort grattis. Wow. Visst? Jättekul. Det är hur stort film, som helst. Du inte filma min... Käke. Din böld, nej. Ska vi säga då? Mm. Om ni likar den här videon. Varenda en av er som kollar på den här videon, like den här videon, så får ni också en packningsvideo. Alla visningar ska motsvara en like. Mm. Tack så mycket för att ni kollar. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att ni är bäst. Så ses vi nästa gång.